custom-hojen då. Nästa grej. Ja. Stort paket. Det är Dragens favorit. Den gör avbrott hela tiden. För att den tycker att det kortet jag har i är värdelöst. Någon som rekommenderar det på Elgiganten. Jag ska inte snacka skit om Elgiganten, jag har jobbat där själv. Men ibland så får man faktiskt tänka efter vad är fan det är de har sagt. Man blir ju lätt frustrerad när man ska göra någonting och så blir det inte riktigt korrekt. Eller hur? De hittar i en annan låda. En bygen här så att gul ska vara på gul då. Så att de gör såna fina märken i den här också. Så att man ska veta vilket håll det sitter åt. Logiskt och pedagogiskt. Kameran hit så man kan se. Där. Så ska vi se. Nu ser jag ju få någon där. Ska vi dra av den här också? Coolt. Ja, bränslepumpen funkar. Lite flashigt så. Ser ut som att den behöver tankas. Den har gått 4,8 kilometer. Så den är helt ny. Men jag tankar upp den och så fortsätter vi sen. Kör vi då. Lägger den här rackaren. Ganska bra. Chase the wind.